tåg mot Kristinehamn med avgångstid 12:32 inkommer strax med spår 4A. Värmlandstrafikståg mot Kristinehamn med avgångstid 12:32 inkommer strax med spår 4A. Caricare, come stai a caricare il telefono? 67%. Se vuoi ti do il coso tipo originale ti metti a 100. Sì. Me lo dai? Sì, se prende che c'è anche lì. Grazie. No. Det är verkligen inte att hänga. Ett behov att göra. Nej, jag tänker väl lite. Ska ni, vi ska alltså komma igång i alla fall. Jag måste inte sätta Okej. Har vi då något eller är det bara för att nej, jag såg det bara. Men det är att de minns. Så är det ligga. Kul. Men så ni har sommarstuga där också? Ja. Vad roligt.
polyestermaterial eller så här polyester tror jag. Så här. Det blir jättevarmt. Får ni ha liksom egna skjortor och sånt eller ska jag ha? Alltså egentligen så ska vi ha arbetskläder när gästerna ser oss liksom. Och speciellt vi som serverar mat, typ när vi serverar mat då ska vi ha den vita skjortan. Men vi har typ så här chillarbetskläder som är typ vanlig t-shirt. Så det får vi ha men inte under servering liksom. Det ska vara lite fint. Ja. Jag kan ändå, när jag jobbade i restaurang, då hade vi slips också. Väst. Jag gillar det. Kändes Det kan vara lite kul. ja. Jag blev ju fotograferad jättemycket. Alltså, De tycker det är så gulligt typ. Jag tror de tar bild hela tiden. Men vi går runt med så här gång när maten är klar.
så gruppen typ. Känner du stress då? Lite. För att jag känner så här, okej, men de är så här som föräldrar nu. Alltså, det tycker jag känns nice. Alltså jag menar så här åldersmässigt. Ja. 63. Men är det din mamma som har haft barn innan? Båda. Båda? Så pappa hade ett barn innan. Och det är min syster som bor i Norge. Som är min yngsta syster. Eller så. Och sen hade mamma 3 barn innan. Men hon som är pappas sida. Det är ju liksom min familj också. Men alla andra syskon så är jag också typ. Som är till min mammas familj. Jag förstår. Om hon åker hälsa på i Sverige så hälsar hon på min mamma också. Ja. Har du med kontakt med syskonen? Ja, jag pratar med pappa. Ja, just det. Är du brorsa? Ja. Med honom eller med och Louis då? Mer med föräldrar. Nej, jag har aldrig hälsat. Det är dåligt. En gång. Men alltså, det är inte så här. Men min bror är ganska dålig på att höra av sig. Också. Eller så här. Han är inte så liksom en sån person som ringer och håller på. Men vi är ändå rätt nära. Vi känner varandra väldigt bra. Liksom. Och kan typ så här, ibland ringa och snacka så här om saker. Ja. Men lillsyrran, där känns det som att hon är så liten. Ja, men hon är så söt för när hon var hos mig och hälsade på så var Lovisa på besök. Och då pratade vi lite om, och då pratade jag lite med Lovisa och då förklarade Lovisa för min lilla syster så här. Ja, jag har fått en pojkvän ganska nyligen och det är ganska nytt och min lilla syster är 13 och hon bara, jaha. Det var så söt. Så hon är ändå tillräckligt vuxen nu att hon kan vara med lite i, alltså, Ja, ja, fattar. ja, verkligen. Min systerdotter är ju 13. Ja, Och så vi umgås ändå ganska mycket. ja, Det är ganska bra. ja. Så jag kan verkligen relatera till det. Jag försöker ju typ så få henne så bekväm som möjligt att prata om saker med mig. Bara för att jag vill att hon ska Ja. känna att man har så. Så bra. Det är mamma. Men exakt. Så jag försöker normalisera allt som har med typ så. Alltså vet ni vet. Ja. Frågor att göra. Alltså så. Ja. Kropp och liv och... Ja, det är bra. Men det är fan svårt. Alltså jag är ju själv inte Det är bekväm med det. Men Nej. så att det är ju så att Nej. det är verkligen... Ja, men man ser dem ju som små. Ja. Exakt. Så är det. Det är... Men då börjar du och din lilla syster få lite mer Ja. vuxen relation ändå. Ja, jag tyckte ändå det. Att jag märkte det på hennes sätt och prata. Men det är inte så att jag kan inte ringa henne och bara, nu händer det här. Alltså, nej. Jag vet inte riktigt. Men de är roliga, mina syskon. De är inte så, de gillar liksom, de pratar inte i telefon så gärna. Det är inte alla som gör liksom. Hans mamma och henne är så här, håll käften typ. Mamma. Nej, men hon pratar bara på liksom så här. Det är alltid så, men ska vi lägga på nu? Ja, hejdå. Hej då. Hej då. Hej då. Säger hon flera gånger. Så lägger hon lägger typ inte på. Så, puss, puss. Puss på dig. Puss, hej. Du vet. Pappa är så här. Man kan typ säga hej då till honom. Och så kan det bli bara vara tyst. Och man bara så här. Jaha. Och så lägger du på nu eller hörde du att jag sa hej då eller? Alltså så vet man inte. Ibland lägger man på, ibland säger man hej då. Min pappa är likadan. Han kan vara så här mitt i ingenting. Från ingenstans. Han bara, men det var trevligt. Hej då. Han bara, det var ett Vi är tacksamma för att ni använder Det är det detta. pappa inte Ni vill säger kliva så. av Nej, han Han säger är inte. känd. Han bara lägger på. Nej men han lägger inte på mitt i ett samtal. Nej. Utan det är så här, när han känner så här, men nu
för att han typ inte, man tror att han stör mig typ. Så då är han så här, han bara, okej, det var trevligt, hejdå. Ja. Typ så fort jag säger så här, om jag ska nog tvätta snart. Okej, ja men det hörs. För att han typ tror att så här, ja. Alltså, Jag kan nog råka göra så på mamma ibland. Alltså, men vi pratar i alla fall ofta, men att jag kan säga typ såhär, okej men nu ska jag göra det. Alltså såhär, jag hinner inte prata med dig, vill du någonting? Alltså typ så. så kan jag också vara mot min mamma ibland. Typ så här, är det något viktigt eller varför ringer du? Ja. Och ibland Nej, jag säger vill man ju, bara prata. och ibland är det jättemysigt att bara prata. Ja. Men ibland så känner man, nej då. Men mamma sa det, hon bara, vad fan hon sa? Hon bara, för hon pratade om sin kompis att hon tycker det är så skönt att hon är så tillgänglig, alltså en ny kompis till henne. Och så pratade vi om det och bara, för om någonting händer så vet jag att jag kan ringa henne typ så här. Och så sa hon bara, för att jag vet ju att du svarar ju inte. Och bara, då känner jag bara, nej vad händer? Att mamma känner att hon inte kan ringa mig. Nej. Alltså så, om det skulle hända. Nej. Jag inte svarar. Så jag ställer mig inte. Vad gullig du är. Det är bra, tack. Jag hade så många hemma som jag köpte. Det börjar också bli mätt. Skratta. Kanske ska ringa. Det är ganska dyrt. Ja, jag vet inte mer. Jag ska nog ringa min mamma faktiskt ikväll. Jag sa att jag skulle göra det när jag hade på dag åter. Hon vet inte ens att jag ska till hemma. Jag har typ inte hunnit prata om det. Eller så här, det var lite mycket. Men hinner man inte med. Nej. Nej, lite så. Sen blev det ju lite fram och tillbaka när vi skulle åka. Alltså, vissa.
Kolla här. Alltså jag är ändå ett gris. Nästan hela dagen. Så att jag tycker men då blir ju också det väldigt mycket mer. Men vi ska inte gå av det här tåget på slutstället. Nästa station, Torslanda. Jag hade en fråga. Jag vill inte Sara din prinsessa. Den rosa satten. Alltså, skönaste gubben i köket som jobbar i köket. När man kommer upp på morgonen när man har haft sovmorgon, för ibland har vi det. Så då säger han så här: har du haft ditt rosa satt nu? Kommer ut som han skojar väldigt mycket. Är du klar så är det prinsessan. Rosa satten. Här kommer